Hej hej, välkommen till Lexas kanal. Idag kommer Daniel Tiger och hans vänner att trolla med Play-Doh. Vem ska börja? Det är Uglanho. Uglanho ska få en blå fairy. Pum pali pum pali pum pum. Jättebra. Titta, Uglanho fick en blå säng med blå kudde och blå täcke. Jättebra. Vi ska flytta här lite. Sådär. Nästa, vem är nästa? Det är Madeleine. Kom Madeleine. Hej hej. Madeleine ska få en lilla fairy. Jättebra. Pum pali pum pali pum. Så fin. Nu Madeleine fick en lilla säng med lilla kudde, lilla täcke. Är du glad Madeleine? Ja. Jättebra. Så du ska få din säng. Vem är nästa? Åh, nästa är Daniel Tiger. Varsågod Daniel. Tack, tack. Ska du välja fairy? Ja, jag vill gärna ha en orange fairy. Jättebra, du ska få en orange Play-Doh. Ska vi trolla? Ja! Pumpali, pumpali, pum! Jättefint! Du fick en orange säng, orange kudde, orange täcke. Är du nöjd? Ja! Ja visst, jättebra. Jo, vi ska flytta lite grann. Vem är nästa? Åh, prins Unsda. Hej, hej, prins Unsda. Hej. Vilken färg vill du ha? Jag vill ha en gul färg. Då, vi har den. En gul färg för dig. Tack, tack. Ska vi trolla tillsammans? Ja. Pumpali, pumpali. Pum, pum. Titta. Åh, du fick en vacker färg. En gul säng, en gul kudde och en gul täcke. Toppen, vad bra. Kul, det är min favoritfärg. Jättebra. Ska vi flytta ner lite grann. Så varsågod. Tack, tack. Okej. Vem som kvar? Ja, så kvar det är Kattis. Hej, hej, Kattis. Hej, hej. Vilken fin klänning på dig. Tack, tack. Så, vilken färg vill du ha? Åh, jag vill ha en grön färg. Jättebra, vi har den. Titta. Ska vi trolla? Pumpali, pumpali. Mm. Jättebra. Vi har nu en säng. En grön säng för dig. En grön kudde och en grön täcke. Tack, tack. Varsågod. Vill hjälpa dig att flytta lite grann? Ja.
Så vi ska göra detta. Nu ska Daniel Tiger och hans vänner sova. Ska vi börja? Ja, ugglan hål. Ja, så du fick en blå säng, en blå täcken, blå kudde. Så gott, ugglan hål. Tack, tack. Titta. Så tjusigt. Nästa är Madrin. Madrin, vill du sova? Ja, jag gärna. Så, du har en jättefin färg. Lilla färg. Tack, tack. Så Madrin ska sova i lilla sängen. Madrin ska sova. Godnatt, Madeleine. Nästa är Daniel Tiger. Daniel, ska du sova? Ja, jag gärna. Är du trött? Ja, jag är så mycket trött. Jättebra, så du ska få orange säng. Med orange kudde och orange täcke. Jättebra. Tack, tack. Varsågod. Så nu dags för prins Onsdag att sova. Är du redo? Ja. Jättebra. Prins Onsdag fick en gul säng. En gul kudde och en gul täcke. Jättebra. Nu är det Katjas tur. Så Katja, är du glad att få din favoritfärg? Ja, jag gärna. Jättebra. Godnatt, Katjas. Tack, tack. Så titta. Daniel Tiger och hans vänner. De sover. Så ska vi säga godnatt. Och sov gott till dem. Godnatt. Sov gott. Tack för att ni tittade. Vi ses här på Leksaksvälts kanal. Hej då.